Vilken idolresa. Från snabbköpet till Hallstavik till Globen. Hur känns det? Det känns jättebra. Alltså jag är så nöjd. Och jag är faktiskt jättestolt över mig själv att jag har lyckats göra det här. Faktiskt. Vad har det varit för personlig resa för dig där? Oj, den har varit som en berg- och dalbana. Åka ut och komma tillbaks och liksom... Nej, det har varit riktigt häftigt. Både jobbigt och det bästa jag gjort. Har du blivit starkare? Du och Linnea pratar mycket om girl power och Laila också nämnde. Hur känns det liksom? Nej, men jag känner verkligen att jag har blivit en starkare kvinna utav det här. Jay sa att han tyckte att du gjorde vinnarlåten bättre. Hur ser du på det? Nej, alltså... Nej, han vann. Det är hans låt. Så är det. Tycker att Jay är en värdig vinnare? Absolut. Det tycker jag, absolut. Tack så mycket.